Ja, då blir matbedömning del nummer 46. Förra gången så bedömde vi läsk då. Ja, idag ska vi göra en färdigrätt då. Och Felix, det är första gången då. Felix köttfärspaj och Leif Magnussons köttfärspaj fick ju ett C-betyg. Oj, nu ramlade jag ut lite. Vi slänger det på golvet. Felix köttfärspaj skriver den här. Spörröt pajskal bakat med smör. Fin förpackning, alltså klassisk, klassiker smak tror jag. Och ketchup ska vi ha då, Heinz då. Så här är lite blås i munnen och lite täppt känner jag mig. Och jag passar inte rätt förkyld som det brukar vara. Som det inte brukar vara. Jag brukar inte vara förkyld, det var ett tag sedan sist så att. Så nu kör vi. Och jag glömde visa, jag har inte visat det färdigt. Men nu tar jag ketchup på så att. Nu drar jag ketchup på om det ni undrar vad det rörde är, så nu har ni inte visat i färdigheten. Jag kan visa igen då, på förpackning då. Så skulle pajen se ut, utan ketchup då. Så att nu har jag inte ätit så mycket riktig mat idag. Så, och så, vad tycker du utse på pajen? Jo, klassiskt, vi kan ta lite saft, jag är lite törstig. Claudia på låg. Och sen ska vi se om det lyfter eller sänker då. Nu kör vi. Vi drar ner gatskärmen lite så kan vi bara skära då. Det ser precis ut som Leif Magnussons köttfärspaj. Det var ju första matbedömningen då. Fast det hette ju inte serien. Det hette bara färdigrätt då. Att jag bedömde färdigrätt. Och nu är det ju bedömd mat. Så nu har jag skärt i dem så. För att. Köttfärspajen jag bedömde så var att det ville bara att det skulle vara lite krydda. Nu ska vi se om det här är mer krydda i den här pajen. Det tror jag tvekar jag på. Då kör vi då. Det luktar gott. Luktar precis som den förra. Men det är inte samma smak än. Det känner jag. Okej. Okay. Ja, ja. Ibland är det inte likadant. Det är ju paj i alla fall. Så att. Ofta så är hemlagad rätt mycket godare. Och sen nu är det lite ketchup så jag blåser i munnen. De svider och gör jätteont. Helt ofarligt i alla fall men. Lite torr bara. Det är väldigt mycket pajsmakare. Lite torr. Inte jättemycket köttfärspaj men ja ja. Det kan inte äta så mycket i dem. Det smakar i alla fall inte illa men det var. Ja vad ska jag säga. Nu ska vi se om saften höjer eller sänker denna köttfärspaj. Då kör vi. Yes. Jo, saften funkade jättebra så att denna färdigrätten får också ett C. För att jag tycker att köttfärspaj faktiskt funkade. Det var inte på Leif Magnussons goda, jag var denna god. Jag skulle säga Leif Magnussons var lite mer smak i den, tycker jag. Jag tycker att Leif Magnussons köttfärspaj var snäppet godare. Men det här får också ett C så att, ja. Ja, men då för att tacka för er som har tittat på den här matbedömningen så säger jag gilla och kommentera och prenumerera så att ni inte har en del som ställer sig i. Alltså bara, tack för den här matbedömningen. Så ses vi. Hej då.